Halloj! Halloj! Halloj, halloj, halloj! Titta där, kom det lite ljud också. Tjena! Kul att ni är här. Ja. Tänk att ni kom allihopa för att lyssna på oss. Det är skoj. 6 år sedan när vi spelade med Skördetid. Och nu har vi hållit på i 45 år. Och vi blir inte bättre än så här som vi är ikväll. Men nu tycker vi att det är dags att sluta. Så det här blir våran avskedskonsert. Och jag tänkte bara säga några saker innan vi börjar. Vi är väldigt glada om ni stänger av era mobiltelefoner. Vi spelar in den här konserten, både filmar och ljud och sånt där. Så att det är bra om ni gör det. Och sen är det också så att det finns lite saker att köpa. Det kanske ni har sett, det finns bord där uppe där ni kan köpa Jöns diktsamlingar. Och ni kan till och med köpa en LP-skiva med Skördetid som är signerad. Bara det liksom, ett härligt minne. Okej. Okay. Är ni beredda? Jag vill bara säga att det är så himla, himla kul ikväll att vi har Claes Astin med oss. Han sitter där i hörnet. Va? Still going strong. Tack, bara en sån sak som att ägna denna goda stund som ligger framför oss åt Falbygdsmålet. Ja. Och John Lidholm Jön, som var en mästare när det gällde det här språket. 1952 kom hans diktsamling Mellan rågånga. Och om Sven Wrang är här ibland publiken i detta hav av publik. Sven Wrang, han fick nämligen en dedikation i den diktsamlingen. Och där skrev Jön så här, för att jag har fått det efter Sven Wrang. Falbygdsmålet kan vara lite svårt och kärvt. Det är som att äta råggröt med träslev. Men för en som är van vid det så slinker det ner lätt och ledigt. Så håll till godo. Claes Astin. 1952. Ja. Det är sant. Och här kommer de gamla godingarna i Skördetid. Jonas Sune Falk, fiolspelare. Marita Sonestedt. Nisse Kindvall och Håkan Olofsson. Precis lika snygga som 1989 när vi tog kort på oss. Ja. Ni kommer säkert känna igen de här låtarna. Och är det nu så att ni får för er att sjunga, så är det fritt fram att göra det. Sjung så högt ni kan. Ja, ni får hjälpa oss komma ihåg texten. Nej, men vi tar väl en av våra största hits med en gång. Är ni med? Vi ska säga det att det är alltså 100 år för Falbygdens fornminnes- och hembygdsförening. Firar 100 år. En av dem som startade det var John Lidholm 1921. Det är också 60-årsjubileum för Falbygdens museum. Och där var också John inblandad. För han var med och samlade in pengar för att bygga ett museum i Falköping. En grej som kanske inte så många känner till är att Jöns föräldrar var aktiva i en nykterhetslås som heter Enigheten. Och när de ville bygga ett nytt hus för sin verksamhet så byggde de ett hus här i Falköping. Och det är det huset ni sitter i nu. Så kan man säga att hit gick Jön och upplevde musik, föreläsningar och annat trevligt. Precis som ni gör nu. Hur är det nu med Pekka? Se där, ja. Äntligen. Och som man stod där på lon och trask,
Dunk, dunk, dunk och dask. Slängdes i prejel, sattes av smask. Inget är knäckt, en Karl Alfred Kask. Räta på ryggen och tog en pris. Snötsäck i näven på med för fris. Pilla ur tummen en stäcke flis. Muttrala inte gusord precis. Törkas och svetten nu kynas i. Klunk, klunk, klunk. Stöpen och törskan begyntes vi. Utan vad törsten en knäckt kan bli. Kasken beräknar att god hans sopp. Garn fäller vid över ett jämn i mått. Tunare klöra så det är smått. Inne i törvet han en gång fått. För kvinna, för barn och ko. Indiet är knäckt, en Karl Alfred Kask. Storar i hanger och bös och brask. Svetter så att backars skjortas av brask. Strev för sin ko och sitt land och trass. Ja, nu är det väl färdigt tröskat. Nu har det dunkat färdigt. Men tänk när de stod på logarna förr och slagtröskade. Dunk, dunk, dunk och dask, precis som Jön har beskrivit det. Han var en mästare i att måla i ord och med penslar och pennor. Hösten tyckte han inte om. Ja, nu står träna näkna där igen. De fröstbetne och gula löva, de far bo hit och dit som vilsna fladdermöss. Och detta sker i gråkaller och väntar rakt i vind. En tycker inte det var långt sedan det våras och blir ljust och länge dagar. Och så är sommaren långerna adjöss och hösten här. Snart, ja nu, väller vintern in. Han tyckte om att sitta där inne. Hade satt in innan fönstren. Jag minns när min mor bad mig gå upp för vindstrappan och ta ner innan fönstren. Och det blev så fint sen med vadd emellan ytterfönster och innerfönster. Och Jönan skrev om eternell. Vad töst och långt och gött det blir i kammern min. När innan fönstren kom in. Nu kan en seta där i fred. Mot mörnas råa skadda och värt som kommer öst och nord ifrån. Ja, de mjuke vita vadda med vit mössa och eterneller på. Som bufferta där liggasa. Nu är det dövat lill och täft och utestängt. All vardags väsen som har trängt sig på som tjut från ulva käft. Om vadda sina siar om vintermörkert, tjurda, isen, snön. Ja, det lättar och befriar till se på eternellen som än i dön har fägring kvar sen sommerns dag. Ja, vi har också ett litet jubileum i skördetid faktiskt, för det är 40 år sedan som vi spelade in vår första skiva. Det var en LP på Granna via Slätta, kommer ni ihåg det? Nej.
Det finns en låt på den skivan som vi inte har spelat så mycket som vi tänkte dra för er, bara för det ska. Har inte du någon idé om det, Nisse, den där? Du var ju och hörde den i Värmland, eller? Jag vet inte hur mycket tid vi ska ta med det. Men ja, ta en halvtimme jag du. Det har hänt en gång i mitt liv att jag varit på spelmansstämma. Och det var i Ransäter och jag spelade ju inte fiol eller något. Men det fanns ju de som inte heller spelade fiol, men de gick omkring med fiolfodralen då. Bara för att det skulle se ut så. Men jag var ärlig nog att inte ha något. Så gick jag omkring där och bara ja, lyssnade lite. Och stod folk och spelade i ring så, fast med ryggarna utåt. Lite introvert kan man tycka, så får man liksom gå och titta runt och vad är det de spelar egentligen. Så rätt bra så kände jag igen en bit så här. Och ja, tänkte jag, liksom, den har ju jag varit med och skrivit liksom. Va? Så gick jag fram och den heter ju Colt då. Men så gick jag fram då när man slutade, vad har ni fått den ifrån liksom? Så, ja, den heter Skördetid, sa de. Och så tänkte jag säga då, den har jag varit med och skrivit. Men jag ville inte det, för då hade de bara sagt att, du ville inte erkänna det. Där ser ni hur otroligt berömda vi var en gång i tiden. Låtarna spred sig till de värmländska urskogarna. Ska vi ta Colt då? Här gör vi. Okej. Att han var det knäpper te och blir kolt och vastum näsa grunner inte nöken vid. Detta tar på via häsa, vintern har varit skaplig nog. Men ilske februari smäller te och blir på tok vasser tjurier och narir. Där och hoppas på vintern bröt ett nacken lången i otak och kört hade så inte den här gången årsens tid och har sig gång vinterknäppen kammaltrackan han som diktat denna sång snuter sig och hostar stackarn. Tack så mycket. Jag var lite med för att tvärstopp på den. Jag tycker det är så njutbart med Falbygdsmålet. Vintern brötet nocken lången. Visst är det fint? Det finns ju de som tycker att det låter lite bonnigt. Men då brukar jag säga nej. Jag har ju arbetat med radiomikrofoner och hållit upp dem framför folk som jag vill prata med. Men en och annan kvinna har sagt att jag vill inte tala i mikrofon för jag talar så pass det vida urskilt. Och då frågar jag, vad då urskilt? Det hör du la. Jag pratar ju västgötamål. Det är inte urskilt har jag sagt då. Det är vackert. Ja, det får stå för dig. Jön tyckte inte om den här årstiden riktigt, va? November, han längtar redan nu till våren. Men novembermån, taggiga gransiluetter, svarta som svartaste nätter står mot av himlens fröst, kolla blå. Formlöser ända som spöken kryper ur skorstena röken. Vrir sig och undrar vart han ska gå. Fönstra i stövra lyser, gummera huttrar och fruser. Jäkten i bena sätter allt åt. Gubbar blir svala om flinten. Tar dig så till och med kvinten. Och byrocka tjuter en jämmerlig låt. Mångubben skymtar
bakhusa. Bleker men god till att lusa. Titta på jorden nu fiket ner. Kvickt mellan nattmörderflikar ville ni kammer min kika och blinka med öja, harsäck och ler. Lurifax, grina och blänk du allt vad du orkar, men tänk du, falskeligt sken ej lockar mäk mer, stannar allt inne i kväll du, sveper omkring mäk min fäll du, inifrån sänga bra jag dig ser. Han hade förmågan att måla med ord, denne John Lidholm. Vi träffades aldrig öga mot öga, men hans lyrik träffade mig och så många andra. Och inte minst tack vare era tonsättningar och att ni sjunger Jöns tonsatta dikter. Jag tycker det är så gott att ha fått följa er under alla dessa 40-45 år vad det kan vara. Och jag minns när den första skivan kom. Jag träffade till och med den man som hade sin studio för inspelning i Kvänum. Och där drog ni in och spelade in den första LP-skivan. Och LP:n är ju på väg tillbaka igen har jag förstått. Det är inte bara CD-skivor och annan teknik utan LP:n kommer tillbaka och snurrar med sina 33 varv är det va? När jag föddes då var det 78 varvare, stenkaker, och jag känner mig lite som en stenkaka själv också kan man säga. Men det är så fint att vi gör detta tillsammans här nu. Vi ska ta en låt som har blivit nästan lite grann av signaturmelodi för oss. Och kanske för Marita i synnerhet. En vår långt innan solen maktat tina. Det daskigt gråe drövjera och koka. Från gångne vinter månas snö och is. Och så pass högt som oxa då bär oka. Begynner lärka allt med drälla sina. Och klär oss träget på sitt muntra vis. Så kommer staden vad det lir och spelar och visslar och står i när soner gånga. För gäller stöve ås och almat upp. Då är det vår i lufta jord med stånga. I bro är det såningstid med oss han delar. Förväntas glädje, tro och sköle upp. Och det blir sommar och i hult och haja. En hör på kvättranet från fink och seska. Och lyssnar fäller med när juken gal. En gård är stilla, en tur knappast fiska. Nu de små fuglar ej sångar taga och sjunger sömmerns löv från björk och al. Det går så kvickt, det är vackre sommerdara. Snart är det höst igen och fuglar flyttar. Och det blir tyst där ute i natur. Då varsnar vart kanarieflugor nöttar. Så han slår i drill i vika bara. Dan skämter på sin penne in i buren. Men det finns andra sångare som oss förnöjer. Och som i frihet läter toner brusa. Det är de mänskliga, allt folk med röst.
med dum blir mörker vinterdara ljusa. Och nerstämdheta dem till upp upphöjer. De sjunger sommer, vinter, vår och höst. Ni didaskigt grå drövjura och sjoka. Det säger man inte i varje landskap i Sverige. Sannoliken inte. Men här på Falbygden gör man det. Och när jag kom idag hit så kastade jag en blick ut mot Åliberg i snögloppet lite. Knappt skönjbart. Men ett av våra platåberg. Där segelflygare har lärt sig att behärska vindar och att flyga. Och även Jön stod och tittade ifrån sin boplats mot Åliberg, som är brant vid Ålibergs ände på nordänden och sluttar mjukt mot söder, formad av inlandsisen en gång. Han stod där och tittade en vinterdag, stjärnklart, och såg ett stjärnfall. Åh, vad stjärnor. Och vad de blänker. Och ger så himlavarvet grant. Och en begrunner och en tänker. Är det irrbloss eller sant? Man tror, hölls de med till möka på de stjärnor en ser? Eller finns det kanske möka som får spela på klaver? Har de samma brödbekymmer som vi? Har de samma brödbekymmer och har de makt att ge sin skatt? Eller går de där och drömmer och har långt och trivsamt satt? Kan de tänka sig en frimåndag utan risk och samvetskval? Eller tärs de åt det vånda som vi här i Jolas Jammerdal? Där datt ena stjärna till. Nej, men en sån hiskelinne fort. Ja, om en vart nu på den därna så åkte den med. Gud vet det vart. Ja, vart brakar det med jorda? Kanske dimper och ho med. Bara mola och så gnola. Kvättar gärde var den är. Ja, jag tycker det. Ja. Men jag tänker mig ju en stående, tittande under stjärnhimlen och så ser han ett stjärnfall och så får han de här jordiska tankegångarna. Hur det möjligen kan vara på de som blänker där uppe, om det finns bebodda stjärnor och planeter. Och om de har som vi, om de måste ge sin skatt och har samma brödbekymmer. Det är fantastiskt, tycker jag, i hans tankevärld. Ja, det är otroligt. Tänk om Karl Aron Hakberg, den gamle banvaktaren i Brödetorp, också stod och såg den stjärna falla. Samtidigt då kanske han till och med gick in och skrev en vals på sin fiol. Är det inte Hakbergs vi ska spela nu? Jo, vi ska spela Hakbergs vals i D-dur. Jaha, i D-dur. Mm. Den är klämmig. Ja, det är bara för att ni ska veta att det är D-dur som inte sitter och tänker, går den i G-dur? Okej, vi kan transportera. Vi tar den tre gånger. Ja, vi tar den tre gånger, ja. För säkerhets skull. En, två, tre, en, två.
Nej, Sune och Jonas, sicka fiolister. Sicka pojkar, ja. Vi tar en liten Jönlåt igen. Vi kommer att spela låtar bara från vår första LP, för vi tyckte det var så roligt, det är 40-årsjubileum. Och då är det den här lilla låten som handlar om hon hemsömmerskan Gustava. Ja, den här har jag sytt. Har du sytt? Är det du som är Gustava? Ja. Fick du besök av en symaskinsagent? Oj, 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 oj. Jag vill bara säga som en förklaring att om det är jag som har tonsatt den här dikten och alla eventuella likheter med signaturen till bröderna Cartwright. Det är en ren tillfällighet, kan jag säga. Ska vi köra? Ja. Är du med, Nisse? Ja. 3, 4. Stående satt dag och natt, vesen slet en symaskin. Satt och sydde, aj brydde, hos en kung och maskulin. Kjortor, blus, krås och krus, snörpte stava skaplig te. Måtta mätte, tråkla sprätte, fick ett färdigt varelé. Truddela, truddela, truddeladela på symaskin. Gnäll från mamsell, unnen utifrån Paris. Gjorde bara att hon svara, syna fint på eget vis. Stava satt, dag och natt, vesen slet med symaskin. Satt och sydde, aj brydde, hos en kung och maskulin. Truddela, truddela, truddeladela på symaskin. Hoppsan sa, knackade på stavas dörr. Och en herre knackar värre än den önsigt knackat förr. En smid på glänt, ena jämt, klev i stavas kammer in. Stavas sudde, men hon tutte, uppenbarelsen som sin. Truddela, truddela, truddeladela på symaskin. Kom som en dröm in i stavas sörsna liv. Återvände och hon kände hon var körater till vin. Truddela, truddela, truddeladela på symaskin. Klock, bust, bust, stavas bröst hävde sig för hjärtarslag. Kina röna sömmelöna mest denna sitt behag. Dara gick och stava, hon fick knappt sju för sina jämt. Så försvann den till annen och det är inte känt. Stava satt donat sömmanet på brudelint. Täder trötter henna fötter, trödde sakta symaskin. Henna dröm som en söm löpte över lint och tut. Tora droppa tills det stoppa och tills skötteltråd tog slut. Så och hjärtat sprack. Stava gådde inte med, trockla hopet, det var snoppet. Suddet var och är med det. Öjan då, öjan då, öjan då med det. Öjan då, öjan då, öjan då med det. Truddela, truddela, truddela på symaskin. Truddela, truddela, truddela på symaskin. Nu ska vi dra tidshjulet tillbaka 99 år. 1922 kom det en jultidning ut här i Falköping. Julgrisen. Och i den medverkade Jön.
kring vars person och verk vi samlas den här kvällen här i gamla Kosmorama, som en gång var IOGT-lokal, som Perra berättade. Och det är så bildrikt detta när Falköpingsborna gick ut och handlade 1922. Och det var vinter, det var slask och stamp. Stadsfruar fråga, fingra och frysa, prata och pruta och peta på allt. Hemåt är knoga, kassen är kupig, börsen är tom och tålamod trött. Handlarna står där, stampa i snöslask, hosta och huttra, hunda så kallt. Böndernas fålar frysa och frusta, längtande hem till havre och hö. Snöflingor singla sakta i luften, trätorgets tallris täckes av snön. Enar och granar, gulgröna grenar, ruskas och resas, ratas och släpps. Människor broska bärande bördor, springa och snava, svära en rad. Bilar i trängseln tuta och tuffa, slädklockors kläppar klinga i kapp. Ut i butiker, bodar, basarer, kunderna trava, trampar och trängs. Köpmännens varor väljas och vägas, alla vill få i flygande fläng. Räckes dem risgryn, russin och kaffe, långa och lutfisk langas i mängd. Under diverse diskarna dingna, knoddarna springa, svettas och sno. Bodfröknar, flickor, flinka och fina, stiga på stegar, sviktande upp. Mätas i meter, massor av lärfter, nypes och provas, plagg efter plagg. Skrivares alster ögnas och äskas, bläddras i bildverk, bökas i kort. Leksakers mångfald mönstras av mödrar, barnen begärligt bedja att få. Sitter på kondis, krogar, kaféer, torgdagens trötta och törstiga folk, sökande vila, vinfröjd och värme, äter de tårta och tar sig en tår. Börjar så sakta skymmas i staden, grå ligger gårdar, gränder och prång, gatornas lyktor lyss och leda, bordfönstrens skyltljus skimra på snön. Hemåt nu hastar handlande folket, bärande packar, påsar, paket, klampande kampar, kava i sporr, sträck hemåt med lantmäns lastade lag. Vingla med väskor, vida och tunga, folket som nu ska ner till stadens station. Hinna det så i sista sekunden, Åsarps tåg och Vartofta tåg. 99 år gammal dikt. I dessa målande strofer de upplevde Jön. Han föddes 1895 och gick ur tiden 1974. Och redan 24 år innan han dog så skrev han sin egen nekrolog, men den ska vi återkomma till i slut. Det här är en av de, det här var många ord, det är vackert. Nu ska vi sjunga om en man som inte sa så himla många ord. Det kallar honom för Posa-Svenne. För det var så att när han hade ätit middag, då kunde han bara säga puff. Och det var knappt han sa något annat, även om han inte hade ätit middag. Och jag vill uppmärksamma er på att Blekingefödde Nisse Kinnvall har ett litet solo i den här melodin. Då ska vi se om vi kan få igång Posa-Svenne. Han går i berget och med hacka, spett och spåe. Vi fick inte med oss alltihopa där, men lite grann fick man rita med sig här idag. Ja. Trumpen gick
Vilken dam igen, posa svenne, gick i berget och schakta jord, slet med körp och spett och spade. Och han sa på si höjd ett par tre ord. Resten tjostan eller svor han, men jag tror han svor nog på sig sjölver mest. Som en ille kött kröpen, smått försöpen in i sin manchester väst. Sen när ena middagsbeta fick en heta posa svenne all sin dag. Hade ett säck för mätter, satt därefter pusta för allt han sa. Buren dör och begraven, jordaslaven skullat het fick brännevint gravas i den slapp han schakta. Men han makta gära graver gött och fint. Undra fallet posas vännen är som denne slank förbi en Sankte Per. Gattesiga nöd och eller på som fälle efter alla jordbesvär. Trumpen gick en dag igen, posas vänne gick i berget och schakta jord, slet med körp och spett och spade. Och han sa på si höjd ett par tre kallar den ibland för Perras ofullbordade. Sammel. Kommer ner. Jönnan skrev med förkärlek om de här lite udda gubbarna och gummorna som han träffade. Han tyckte att de här originalen i vårat liv ska också finnas. De har också rätt att finnas. Precis som Sammel som bodde på tån. Inte stortån eller lilltån eller så, utan tå där var en liten bit mark där de fattiga fick bygga sina stugor. Ni känner till Åslutå kanske allihopa, då vet ni vad det handlar om. Samuel han bodde på en sån tå. Och ja, han tyckte väl ändå att även om han var sketig och urslig och sådär, så tänkte han att jag krupar i Salahuja och någon mat. Så det. Ja. Samuel på tån. Okej. Okay. En och två. Börtersta en på kroken man tog, då samla rygg och sa stöva på tvära. Är stöva som aj vart bättre att tar på, så att svanke var åsen och mörkna var brära. Var stöva förfallen var samlade med, han vördat till minst ingen enterse klärsel. Belangades kroppen och själen och det, nog tarvar i öj gå igenom med skärsel. Men huvudet han bodde och hunder han gick, stå vesikte jorden och höllde sig fräsker. Försökte folk fontene ordning och skick, blev samlad på stötter och ilsker och bäsker. För tjuvingen det var att samla hus, för han gick det går boa huvudet han bodde, och trodde vi samlade var fuller och ljus. Så fick dilla gå där och tro vad de trodde. För tjuvingen det var när han som fick ha skavankera var han ju vanet till drasme, och krypa i sullela öj honom mat. För växeln fanns din som var värre och tasme.
Hund samla stöva fått vära i fred. Och gårdboa inte trött samla på tära. Bått stöva och samla blivit rätt att ta te. Nu satte sig han med som stöva på tvära. Jön tyckte inte att det han själv uträttade var inte mycket värt. Det framkommer ganska ofta. Däremot beundrade han andra företeelser. De som var kvickbenta till exempel. När Sverige var en bra fotbollsnation och när Gunder Hägg på 1940-talet slog världsrekord. Det imponerade på Jön i Falköping. Och syster Alida här i stan, hon fick en berömmande vers och dikt och cykla omkring och hjälpte folk som behövde en diakonissas hjälp. Han satte strofer till detta. Ord i musik kan man säga, och så har ni dessutom sagt tonal musik till många av dessa. Men de kvickbentes löv, det är så fint skrivet. En borde allt blätterna skumpanens stjärna med bröst som en berg utan mjältog och höll. En borde blivit slängd i det bjärna att spjärna och lura och lirka sig fram en boll. I lägga, i hasera, där sitter styrka och det gäller sett till fall om huvudet är frakt. På tvåbenta springarna liksom på skörka och styrka i makt, så är någon som sagt. Ja, pris vare de som är hurka och kvicka och kappas med klocka och sätter rekord. En gläs när de kvickbente så kan sig skicka så att tysken och dansken får sämre med mål. En annan blir annars lite morskare och detta och menar se där, ja, vi dör det ena så det börjar då sprätta i benmuskulaturen på en stelbente röj. Tänk om man kunde spjält bollen i nätet. Och tänk om man hade haft gundra skanker och bröst. Kan veta han hade fått ta majestätet i näven till heder och hungne och tröst. Men och, en ägg blir en för gammal till träna. För gammal till skumpa och falas med boll. Nu får den lägga gå här med vatten i knäna och känna sig svager och räknas för noll. Tack. Det är bra. Nej, nu kör ni. Vi kör en liten bit. Vad ska vi hitta på, pojkar? Vad har vi nu på programmet? Har vi något? Ja, vi har vals, tror jag, igen. Har du det? Ja, fast den här gången går den inte i D, utan den går i D-moll. Hörde ni allihopa nu att den går i D-moll den här gången? Det är Axelsson, va? Ja, Axelssons vals. En vacker bit. Luta er tillbaka och njut. En, två, tre, en, två. Thank you.
Ja. Vi tar en vals till. Vi är i valstagen. Och nu ska vi ge oss till Snipebro utanför Floby. Där sitter det en liten ungmö. Och det är midsommarafton. Hon har gått ifrån dansen och sitter och drömmer om att den där pojken ska komma till Snipebro. Där nere vid Lidan sitter hon och väntar. Det satt en av ungmö vid Snipebro. Det tur sig till så underliga ställen. Hon satt där så ställa i glaninga. Men öjerna skvallra aninga. Trånan och sjudande hjärteblod. I ljusaste och ljumme junikvällen. Den doftar ifrån mörta gräs och björk och pörs. Men inte någon kanon med tronen söva. I hagen där lokretterna blias. Men myggsvärma sjokande stiande. De höll på med sin dans över hölj och förs. Till prasslandet och susandet från löva. Så långt, långt bort. För ungmör de har så underliga drömmar. I östanjök sluta sitt galande. När solar dog bort i sitt dalande. Och vattnet i Lidan blir grönt och mört. Där fram in under brovarvade strömmar. Ungmöja plocka i blomst och blad. Och ungmör i själva söms och blommor. Hon varsna kraft blindningen stingerna. Eller nattmöss och fladdert i kringerna. Och inte att natta snart blir till dag. Hon varsna bara det. Att det var sommar. Där satt ena unge vid Snipebro. Vad lockar för en ö till sudda ställen? Vart såg hon? Vart gick henne trånande? Till ånäckens jäckande hånande. Till nöken som löfterna evigt tro. I ljusaste och ljumme junikvällen. Tvekan är det november där ute och här inne. Snön har fallit och Jön längtade till maj. Kan en tänka sig något som är vackrare än en soljer försommardag? Och det är så att en jordbunden stackare nätt och vet var han är och vill vara. Jo,
En ville, en vöre, en svävande fugel högt i det luftiga blå så att den sluppe allt krävande grävande och fick tid till att bara titta och må. Sväva sakta på vingar där njutande fritt och vida, allt fagert och frakt. Så till senes nu uteslutande skåda jorda i all henna prakt. Se var evlig körs i sin skiraste vita skru och bevittna hur märkligt allt siras till än en sommar i vildmark och by. Varsna valla och vårsådda fält. Höra helgemålsklämtet från kyrkorna och se fråspänder, fjärharv och vält. Ja, men kunde en gjorde ett drillande, ena jublande slätt lärkas likt. Men det får bli ett menande vällande när den inte är skapter till slikt. Dikten är drillande. Men kära Claes, vad ser du nu bli av? Och nu har jag bytt om, för nu ser jag bjud på kaffe. Ja, det kan la passa. Ja, det är modernt med matprogram och sånt här nu, så att det passar bra, Claes. Jaha, så jag har bakat och stått i och arbetat. Jaha. Arbetat heter det, inte arbetat utan arbeta. Ja, ja. Varsågoda nu för att kalongerna slatt upp i koppa så mina börjar du och gått fram du Hilda och Karla Tilda och ta nu och alldeles la jag nu och doppa. Så, sätta er in te för Ella kolnar kaffet. Hörs fast att det sker. Ta med er stolar från fönsterbordet i soffafulla, fyra rum till seta. Och i andra rosa är det bara te allan dagar och grädden surnat så. Det känns i luften att det blir kvavt i luften och det känns i höften att det blir orska. Fick du socker, Sara? Och ta så att det blir sött. Det blir ju så små de beta tösa haka. Flytt över grädden, flytt. Vad säger mina? Är kroppar fina? Ja, varsa tycker själv för de är vackra. Men i doppar ju inte ändå, inte så att ta det minsta betet jag vill dessa förslå. Och sockerkakarna sådana smakar, jag vispar fyra äggor i smeten. Ta kringla med morblad och pepparkaka och känn på löva, men det lyckas inte bra, det blir för törra. Nej, vi får öppna dörrar för alla blir det követ in i stöva. Mm-mm. Var kaffet varmt och starkt? Det kokt med björke vi om jag ser segat, men inte var det vart vad det har kostat. För när det rostar så luktar allt annat som lite förlegat och kär i söt. Eller vad fasar väl i tyckerummet. Ta på tor och soffit. Nej, ge mig panna. Det är ju bara sump och inte mer än ljummet. Sitt stilla i, sitt still. Så får det nu kok. Dröj gärna vänner, vi ska alla prata. Men kurs, nu har barna tagit kaffekvarna. Det blir för kullra. Tänk att det var då ena. Ja, det är en bra bild. Ja, det är fantastiskt. Har du bakat färdigt nu? Nu är det färdigbakat. Ja. Granna via slätta mellan berga. Här är det ljust och fritt och tryggt till bo. Långt över äng och aker, ma och mo. En ser sig kring och en känner lugn och ro. Se det långt till skogs, där trölla härjar. Det är inte nö som öjat skygger. Här är det inga skrumslen eller bror. Där ortu gömmer sig och mörker går. På öppna fria fält en bonden sår.
och fritt på fara än han bor och bygger. En sena hela byggda harna nära, en känner till var evigt liten plätt och lufta över våra vackra slätt blir rumliger och lätter på ett sätt som ger en trivs så gött mitt i det här. Den byggda och den lufta vällen fria, frå intrång utifrå och frå fördall, den fria via slätta är vårat arv och visa brukarna med plog och harv hur här ska vara och bli när skick och rea. På fria farbyggda Hermella berga har gammelfolket en hattgräftebo och släkte efter släkte har satt bo. Vi enar skörda med vad nu ses gro, men hör det på, en vet vad ensa värja. Ja, jag sa förut att Jön slog sig aldrig för bröstet och tyckte att han hade gjort någonting bra. Inte det han hade skrivit. Han ryckte väl på axlarna lite. Vad han tyckte om sina konstverk, det vet jag inte. Men han målade både i olja och akvarell, pennor, kol och fick i uppdrag att göra ett falbygdsmotiv till varje rum i hotellet som låg här granne här förr i världen. Jag tror det blev ett 40-tal konstverk, kolteckningar. Och då undrar ni, vart tog de vägen, för hotellet är ju borta. Åkte det med rivningsbröten? Nej, faktiskt. De finns i Falbygdens museum idag. De togs om hand och förvarades med känsla av Falköpings tidning och fanns där i många, många år. Och det är så gott att det finns sånt kvar efter denne märkesperson, får jag säga, som Jön var. Och han ansågs väl vara en särling när han levde och verkade och gick i stan, när han stod i sitt dörrhål i garn- och trikåaffären som han hade tagit över efter mor och far. Han var ingen affärsman, han tyckte inte om affärslivet. Han stod där i sin tankevärld, kanske formulerade dikter där han stod. Och så kom det någon kund och frågade, finns det ett sånt här garn? Gå in och leta, det finns om du kliver upp på stegen. Lägg pengar på disken. Det var första snabbköpet, kan man säga, som Jön införde på sin tid. Det är fantastiskt. Jag tycker det är så gott att dessa kulturpersonligheter finns i våra småstäder, våra idyller. Falköping är ett bra exempel. Men det har funnits sådana i alla våra städer på ett eller annat sätt. Original kallar vi dem. I min barndomsstad fanns en som hette Kyllenstierna. Han kallades för Amris.
Han gick omkring i stan för han hade byggt järnvägar i USA och kommit hem till sin födelsestad. Kyllenstierna hette han, men kallades Ambris. Och kom varje måndag in till rak- och frisersalongen och blev rakad. Och han spottade snus i en spottkopp på golvet vid spegeln i väntrummet. En spottkopp med enris i. Jag minns honom jättetydligt. Och under armen hade han Amerikatidningar och brev med amerikanska frimärken på. Det fanns sådana människor i alla våra städer för på ett helt annat sätt än vad det gör idag. I Mariestad fanns också en man som hette Larsén. Han kallades i all folkmen för Skit i Rosenburk. Han jobbade lite med rosenrabatten med residenset där landshövdingen bodde. Fru Falenius och hennes man. Fru Falenius öppnade fönstret. Hon visste ju vad han kallades, han som jobbade med rosorna utanför fönstret i rabatten där. Men hon ville att han skulle gå ett ärende till posten, så hon ropade: "Hallå! Vill herr Smutsig Blomkruka gå ett ärende till posten åt mig?" Skit i Rosenburk. Jag minns honom när han gick med kvasten och sopade i rännstenar hemma. Och det är så gott att ha minnen ifrån gamla tider, brukar jag tänka. Att inte allt är bortsuddat, utan fortfarande finns minnen. Och så många människor som jag har träffat, jag med radiomikrofon i handen. Och så talar man både män och kvinnor, äldre och yngre. En fantastisk period har det varit i mitt liv. Och jag tror att min kollega Stig Allan Persson, som sitter upp under läktaren där, vi hälsade på varandra förut här, har ungefär samma hågkomster ifrån tider som har varit. Men som jag sa tidigare här, så skrev John Lidholm sin egen nekrolog 22 år innan han gick ur tiden. Han skrev den 1952 och dog 1974. "De får kalla mig för Sörsa, för en vånglig speleman. Några pengar stina börsa tror och aj att de fann efter mig, efter göm. Vill de räkna mig som mura kan de göra att om de vill. Tar de magika obskura då ser de nöket som står still. Ser de mäck, ser de gön. Nöket knappade på jorda hala knappar funnits te. Det var knappt att knappe ola tydde te. Det var det ble. Till en dikt åter göm. Det jag diktat, det jag gjort och det jag diktat. Och det får jag stå för, det jag gjort. Det kan hända att jag själv är sviktat och att jag har kallat det för lort. Men tack för mig, tack för Jön." "De får skälla mig för Sörsa, för en vånglig speleman. Nöka pengar stina börsa, tror dock ej att de fann. Ette mäck, ette jön. Vill de räkna mig som mura, kan de gära dum de vill. Tar de magika uppskura, ser i nöket som står still. Ser i mäck, ser i gömd. Nöket knappare på jorden, har det knappast funnits till. Det var knappt att knappe ora, tydde till vad det blir. Till en dikt, åt det gömd. Det jag gjort, det har jag diktat och förstå för det jag gjort. Det kan hända att jag sviktat, att jag själv är kallt ett lort. Tack för mig, tack för Jön, tack för oss."
Tack så hjärtligt. Tack så hjärtligt. Wow. Vad härligt. Nu får ni sätta er igen. Ja, vi har några små extra nummer. Men det ska visas bio här sen också. Så att, om ni vill se bio gratis kan ni sitta kvar bara. Så. Nej. Ja, jag vet inte vad det är för film idag riktigt. Men vi tar några små saker till och sen tackar vi för oss. Skördetid, 45 år på scenen har vi stått och spelat för alla möjliga människor. Och Claes, han har fått omkring med sin radiomikrofon runt om i bygderna och träffat folk. Och jag är vassbörling, men jag är adopterad. Ja, vi har adopterat Claes och det känns väldigt gott att få vuxna barn med våran ålder. Så. Nej, men hej! Nu, ja, du får presentera dig själv. Kan du göra det? Jo, Claes, han nämnde en människa från Kvänum som hade spelat in LP-skivor. Det var jag. Och det säger jag inte för att jag ska framhäva mig själv. Men jag hade inte en aning om Jöns material. För han, Perra här, han ringde och undrade om jag ville ta hand om inspelningen. Och jag blev alldeles tagen utav det här materialet. Så att vi hade en jättefin session, som det heter. Först var det ett första LP-skivan, det är 40 år sedan. Jag vill passa på att tacka er här för att jag fick vara med om detta. Och sen så efter 2 år så blir det en LP-skiva till. Och då fick vi, jag ansökte om bidrag från Statens kulturråd. Och fick det. Så att vi var väldigt ambitiösa och hade texthäften till bägge skivorna med. Med ordförklaringar för de som inte fattar. Så att det vill jag verkligen säga från hjärtat att det var väldigt fin tid i mitt liv. Tack så mycket. Finns att lyssna på Spotify, de här bägge LP-skivorna. Lennart Gren, mina damer och herrar. Det var så härligt när vi kom till Lennart Gren, för han höll ju då på med ett dansband som heter Drifters. Och det var liksom två olika världar som möttes. Och ibland var Drifters där hemma hos Lennart och fick, kommer ihåg det, Lennart, och fixa med turnébuss och grejer. Och vi satt och pratade musik och det var så härligt liksom att, ja, dansbandsmusiker och vi kunde snacka med varandra på samma måte som norrmännen säger. Liksom. Det var, vi är musiker. Ja. Ja, det var en härlig tid. Vi dök in, vi var ju många i skördetid och det var småbarn med och vi var nere i Lennarts studio. Det var blöjbyten och det var nappflaskor och det var sjunga farbygda och det var nappflaska igen och det var grejer. Det var en härlig tid. Vad säger du, Claes? Har du något litet mer i rockarmen för denna fantastiskt tjusiga publik? 4 strofer som Jön skrev efter världskriget, som det blev ju fred 1945. Han skrev en dikt, Det lättar på. Och hur världen är idag, vi längtar efter att det ska lätta på för oss också, va? Det är ju krig lite varstans och det är covid som härjar över hela jordklotet. Det fanns inte på John Lidholms tid, Jöns tid. Däremot fanns det barnförlamning. Jag minns när jag var en liten parvel så sa folk till, spring inte och sprala i höstlöverna för du kan få polio. Och då gjorde man som man blev tillsagd på den tiden. Så vi undvek att sprala i höstlöven så här års. Men Jön skrev Det lättar på och det är det, ska vi tänka oss, efter andra världskriget. Jag minns ju när den första bananbåten kom efter kriget. Det fördelades med en banan per person i hela Sverige som skulle äta av den lasten som hade kommit. Bara en enda. Och jag tyckte banan, det hade jag inte ätit på 6-7 år tror jag.
Och jag vet, jag gick och sög på min banan hela dagen. Det är märkligt. Men jag har det fortfarande kvar i minnet. Det lättar på, det klarnar allt. En varsnart som är gruning i kantra runt om. De krigarna har gjort stopp och halt. Fast i en duning säck häver efter dem. Det lättar på, det klarnar allt. Och men det glör och fräser på ena traser i jord. I radio, i tidningsspalt, en lust till. Och en läser mer hungersamma ord. Det lättar på, ja det klarnar allt. De plockar hänar, miner och frir blir ocean. Det kommer båt på båt med salt, med vin och apelsiner och knäppe med banan. Det lättar på, det klarnar allt. Se, tobaken ska ökas. För mäk och lite var. Adjöss med bös och svarter palt. För här ska mås och rökas en vatare cigarr. Syster Alida, märkligt med så tillvida. Händer med båt, varma upp, slår ju det. Med lampen många med. Samt blir en å med henne. Det är förut och skämt är denne. Och syster Alida, den syster Alida, är märkligt med så tillvida. I fjärta från mitt i amöret är sen. För kraschligt är det och klent. För jämna med helg och söken. Satt nog vid en tes och böcken. Men syster Alida, den syster Alida, är märkligt med så tillvida. Att just när det kniper då är hot och viss. Och alla ger hot och friss. Hur hinner hon med allt det kvämma? Hur maktar hon med allt sänna? Men syster Alida, se syster Alida, märkligt med så tillvida. Humör och sorg så att du flinger och far är lika lätter och glår. Ömöj för en del besvära, ett tefull i sas och mera. Syster Alida, den syster Alida har gjort sig så pass det vida. Förtjänter och heder och tack och minsann. För allt och gnott och gottan. Så att stickat av fröken vanta. Det unnasta från bekanta. Om syster Alida vill vära så pass till vida. Är gemener och ta sig tid och ta dem på sig började bra. Kan veta en enda känner som alltid för syster henne. Tack ska ni ha. Tack. Nu tar vi sista biten och den tar vi för pojkar som sitter där framme. För jag tror ni gillar den pojkar. Det är en 16-dels polska va? Det är mycket siffror. Ja, polonäs till och med. Va? En polonäs till och med. Är inte det en maträtt eller? Ja, majonnäs. Ja, majonnäs heter det. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Ja. Men vi ska ta en polonäs som sexdrega. Jaha. Vi ska försöka få upp det i tempo. Ja, det tycker jag. Ja, kör så fort ni kan. Ja, vi ser ut snart. Och när ni går ut nu sen när ni lyfter så är vi glada om ni går ut där borta. För vi ska bära ut en massa grejer här så att vi kommer med på film här sen. Men då är vi med, då ser vi då pojkar. 1, 2, 3, 4. Thank you.
Vi tittar på klockan. Den är för mycket. Tack ska ni ha för att ni kom allihopa. Ha det bra!